Hör du? Framtiden är snart här. Rulla filmen då! Hej, jag heter Ann Wahlström. Hej, jag heter Bertil Nilsson. Hej, jag heter Emma Wallen. Jag heter Mikael Nordingen. Jag heter Anita Pettersson. Mitt namn är Benny Eklund. Det är maskinerna som utför det tyngsta arbetet. Och det finns otroligt många områden när maskinförarna inte räcker till. Och det måste utbildas fler. Här då i Storvik håller vi på med ett slipersbyte på 100 slipers. Idag så har vi hur mycket som helst egentligen, och framförallt inom järnvägen. Min arbetssysslor är ju att köra truck. En truck är en jättelastbil som väger ungefär 375 ton fullastad och tar 200 ton last. Vi hämtar materialet från en jättestor grävmaskin, sen får vi det till krossen som sen transporterar det vidare till anrikningsverket. Ja, här lastar jag råberg och gör terrasser, och vi går igenom alla stora knölarna, och det ska bli motorväg ut till Nynäshamn, och den ska vara klar 2009. Jag gör en bredbandskanalisation mellan Älmhult och Osby åt IKEA. På morgonen man startar upp maskin, man skyltar på vägen. Man ser till att man har slang och sånt utkört. Annars ser vi till att rulla ut det. Sen kopplar man på plogen. Förplöjer först och sen kör man ner kablarna. På dagarna transporterar jag bergmassa för att höja och förstärka dammarna i Aitikgruvan. Mina arbetsuppgifter är att sortera ut det icke-brännbara i det här materialet vi ser här och anpassa det för värmeverkarna. Mina arbetsuppgifter här är att mata sorteringsverket. Då lägger man i sten och grus och sorterar stenen bort, så blir det betonggrus. Sen lastar jag lastbilar och lämpar från högarna, kör upp till andra högar. Antagligen har du listat ut att just du behövs som maskinförare. Och för att utbilda dig till det så behöver du gå fordon, bygg eller anläggningsprogrammet. Men finns det jobb om 3 år? Idag känns det som att behovet av tågtransportförare är väldigt stort. Det är en ständig brist. Man får rycka ut både här och där. Det ser man ju bara här att de söker med ljus och lykta efter förare. Vi behöver verkligen ny rekrytering i den här branschen, för vi är nästan bara gamla gubbar allihopa. Behovet är, det går inte att beskriva. Fördelen med att jobba som maskinförare, det är ett kul jobb. Man tjänar bra. Man får ta hand om sig själv och eget initiativ. Att köra maskin är ett utmanande och roligt jobb. Och ändå har du inte sett hälften av alla maskiner som finns där ute.
bli maskinförare nu. Du hörde vad han sa. Bli maskinförare nu.